känns som Monster Turtles. Och välkommen till en liten infovideo. Så jag har köpt en Spreadshirt-shop. Så här kan ni köpa kläder, muggar och mobilskal och till och med en keps. Och ifall ni har överdrivet mycket pengar så kan ni också köpa en Bertha Teddybjörn. Bara ni som har kollat på min första Q&A kommer förstå. Men i alla fall så... Bara så ni vet, priserna är ganska höga. Och det är inte jag som bestämmer priserna. Jag vet inte ens om jag ens får några pengar av det här. Men i alla fall, priserna är rätt höga. Det är inte jag som kan göra någonting åt. Om jag hade kunnat bestämma så hade jag gjort någonting. Men i alla fall, den här t-shirten, den är upp till 14-åringar. Om man inte är typ långväxt eller någonting. Och sen är det här för typ 15 år uppåt och den också. Det här är också då en kill och damtröja. Det här är bara för tjejer som är typ över 14. Så jag måste köpa en te-mugg. Och en te-mugg med andra färger. Om man känner sig lite cool. Och så kan man också ändra färger såklart på dem. Lite så här, lite coolt. Så den här kepsen, det gjorde jag bara för skojs skull. Jag tror ingen kommer ha den här. För det är liksom tryckt där fram. Jag vet inte hur snyggt det är på en keps. Det är snyggare om det är insikt med mig. Så är det 5S och 4S skal här ifall någon känner för det. Så ja, det här, jag vill bara säga det. Så ifall ni vill köpa något för det här så finns en länk i beskrivningen. Och det kommer också lägga till en länk på min banner till min spreadshirt så ni kan gå dit när ni vill. Så ja, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Hej då! Nu säger det alla videos. Musical Minecraft, det här är typ som hela Hobbit stormar. När musiken stoppar så ska man sätta sig i en minecart. Jag har ingen jävla musik på er. Inte jag heller, men det börjar nu. Det var märkt. Vilken jävla... Ah, minecart! Minecart! Yes! Yes! Hela havet stormar.